Var det här som svearna hade sin urgamla tingsplats? Var det här man träffades och höll offer till de gamla asagudarna? Var det härifrån? Var det självverket härifrån som man styrde sitt väldiga svearike? Nej, vänta. Det kan det väl ändå inte ha varit? Nej, det kan inte gärna ha varit, nej. Vill du köpa konserver? Eller om du vill ha en Walkman eller slipsar? Ja, konserver, eller? Vad är det för konserver då? Ja, det är olika. Det är köttfärssås eller med frikadeller. Har du något mer då, eller? Men tubsocker, fempack eller en glasskål. Du har ingen färsk fisk då? Färsk fisk? Ja. Men... Du, vad är det där för någonting? Den där bruna påsen där, är det något? Jag tror att det är en slags pålägg. Ja, det kan det mycket väl vara. Det kanske är någon böckling. Ja. Men du är ingen färsk fisk alltså. Ja, men vi kan kolla där uppe. Du kan hänga med. Kan där kolla uppe? Där uppe? Ja, där uppe. Ja, absolut. Är det långt eller? Nej, kort. Fläskfilé då? Ja, den har varit fryst. Men du, vad har du där för någonting då? Vadå? Den där, det är vanlig... Den? Mjölk. Mjölk. Ja. Vad ska du ha för den då? Två spänn? Mm. Den är inte färsk den här. Den gick ut igår. Den får du 1,50 för. Ja, det är okej. Okay. Ja. Du har ingen färsk fisk alls, eller? Nej. Nej. Men vi kan kolla med en snubbe. Vad heter det? Den köpte jag. Ja, men vi kollar med en snubbe. Ja. Kom igen. Kom. Ska jag inte låsa här? Nej, skit i det. Kom. Okej. Okay. Ja. Här. Franke, det är liran här vi käkar färsk fisk. Mm, jag vet inte. Ja. Ska jag? Ja, vad har du för någonting? Bergtunga, piggvär. Uh-huh. Martin är fin, kommer idag. Det kommer idag? Ja, den här amerikanska grejen. Här kan du ha... Den kan få billigt när jag tar. Men du, okej, jag är lite sugen. Nej, på... jag är lite sugen på sjötunga annars. Sjötunga är slut. Bergtunga har jag. Den här är fint. En liten portionsstor. Du är ju hungrig kille nu. Absolut. Ja, men jag tar den. Vad ska du ha för den? Ja, så är den här. Säg en 4-1 och sen 10 då. 10. Citron måste jag ha också. Har du, har den? Sen 12 då. Sådär. Från Svid har jag. Tack. Då kör jag. Hörrni, har ni hört den här? Se upp för trappan. Vilken trappa, Den är kul. Den här då? Ja. Se upp för stupet. Vilket stup! Och den är hård. Det är en klassiker. Den är skitbra. Fan, den alltså. Kommer jag ihåg. Den är så jävla rolig. Kul. Har ni hört den här då? Får jag låna lådbilen? Vilken lådbil! Den... Jag kommer, den är... Du har inte... Va fan, du hajar ju inte poängen. Du måste ju liksom... Det är någon, det är att man slår sig liksom. Det ordet som det man slår sig med, det är det som är... Du fattar inte. Jo, nej men det är... Det måste ju låta kul också, liksom. Ja. Som till exempel den här. Se upp för golfbollen, Mikael golfboll. Den är skön! Den är otroligt skön. Den man får den i munnen. Ja, exakt. Får jag låna stämjärnet? Gärna. Aj! Aj! Lägg av. Stardust flex and socks half dazzling green.
Det här är Gotland. Är du säker på det? Det är ganska säkert. Ja. Nej. Det är Öland. Det är Öland. Där hade du rätt. Det här är Mariefred, va? Är det Mariefred det där? Ja. Jag tror det var Torekov. Osäker. Ja. Det här är Sälen, va? Nej, Storlien. Nej, Sälen är det. Nej, Storlien. Sälen. Storlien. Det är Säl. Ja, det är fjällen i alla fall. Det är fint här. Ska vi se. Julafton är det här. Och svärmor då. Ja. Det var ett glatt gäng. Ja, var väldigt trevligt där. Min morbror var där. Han ja, ja. Han hade ju varit i Afrika. Ja, just vilken stor. Gillar du Afrika, Hasse? Jo, det är inget. Så hade han. Så en gorilla eller något sånt där, va? Ja, men det var nog fler, tror jag. Stora. Ja, typ en flock eller någonting. Ja, visst, ja. Nej, man skulle ta och tänka på refrängen. Ja, det är ju en dag imorgon också. Jag skulle ta och kyla. Så hade han byggt någon sån här lerkoja där. Ja, ja, visst. Men den hade de ju bott i en hel vecka. Ja, otroligt. Vilken grej. Nyår det här. Ja. Vilken nyår det här. Det roliga med den här sketchen att de hade mat på bilderna. Vad skulle du vilja se mer av på TV? Ja, gärna djurprogram. Det ligger mig varmt om hjärtat. Djur- och naturprogram i huvud taget. Både Sverige och från andra länder. Sitt! God afton. Den nya drivprocessor som jag köpt till min PC har nu visat sig vara ett riktigt fynd. Med hjälp av denna har jag kunnat koppla upp mig via ISDN till min arbetsplats. Det har nu också visat sig att många har betalat bortåt 4-5 000 kronor för en sån här, medan jag gav bara 1 999 kronor och fick då också ett gratis internetabonnemang på köpet. Min fru och jag funderar på att pröva analsex. Ämnet har varit uppe till diskussion flera gånger tidigare och det har länge varit känt att jag har varit den drivande parten i frågan. Nu verkar ett genombrott vara nära förestående sedan min fru intagit en försiktigt positiv hållning i förhandlingarna. Enligt min bedömning innebär det här att hon sannolikt kommer att ställa upp även om hon nog inte gör det nykter. Det kommer att bli kärvare för de som lånar böcker och skivor av mig och sedan inte lämnar tillbaks dem. Jag har infört ett nytt system med en anteckningsbok där jag skriver upp alla lån som görs och vem som gör dem. Detta för att minimera risken att när man i efterhand saknar en skiva eller bok inte vet vem som lånat den. En av mina bästa vänners flickvän har börjat stöta på mig. Det här stod klart nu i helgen i samband med en större tillställning hos en gemensam vän. Det handlar om Peter Ringmarks flickvän Mikaela som har börjat göra vissa tydliga närmanden. Jag är självfallet mycket smickrad även om inte jag hyser några allvarligare känslor för henne. Men det är en skön tjej och hon har en fräsch kropp och jag är givetvis intresserad av att dra nytta av situationen på något sätt. För att få en bekräftelse på att mina iakttagelser är riktiga så har jag nu med henne här på länk från Vasastan. Hallå Mikaela. Hallå. Men jag börjar fråga så här, hur länge har du egentligen varit tänd på mig? Ursäkta? Från tid du var... Alltså, enligt min bedömning, om jag ska vara rak här nu, det känns som du stöter på mig om jag säger så. På dig? Är du inte klok? Ja, men bara lägg av, det är ju helt uppenbart. Va? Men som du springer efter mig och som du håller på att kolla på mig hela tiden. Som på festen i lördags. Och vi satt och snackade. Vi skulle sitta och snacka och du var så jävla intresserad. Och... Vi satt ju och pratade. Vi är ju vänner, är vi du inte? Du följde med mig efter. När jag gick ut på balkongen följde du efter, eller hur? Ja, jag skulle gå ut och röka. Vi när var med som rökte du där. Du stod jättenära mig, tryckte dig mot min kropp liksom bakifrån, eller hur? Nej, det gjorde jag inte alls. Jag dansade med Peter. Ja, fan, det var jävligt trångt. Kan du inte erkänna? Vad tanig du är nu när du är med i tv? Kan du erkänna fan? Det är ju världens merit för mig. Du kan för fan erkänna att du vill ha mig i säng, eller hur? Lägg ägg! Kan du inte erkänna att du är kåt på mig? Det är helt jävla uppenbart. Vadå? Det är ju fan du som är kåt på mig. Du har varit i flera år. Ja,
Om Peter bara skulle veta det här, alltså. Jäklar vad jag har varit schysst mot dig, alltså. Du, hör du? Åh, flera år hållit på och springit efter mig som en jävla kåtbock, alltså. Va? Vad hände i somras egentligen? På just det? Simmar du ut därmed efter mig, va? Därmed sätter vi punkt. Försökte dra ner min jävla BH. Vad är det här för kvällens, va? Tack, tack Mikaela för att du vill vara med i programmet. Och viskar små sexiga grejer. Därmed sätter vi punkt för kvällens program. Se oss igen imorgon. Samma tid, samma kanal. Du har så jävla illa andedräkt. Man mår så jävla dåligt när man ser det. Det är så pinsamt. Det är så otroligt pinsamt. Pentagon presenteras av Hinduerna. Jons? Ja, tjena. Hej! Det var Franke nere på centralen. Ja, tjena, hej! Ja, du, jag ska ha den här bergtungan. Har du rensat den eller? Ja, jo, det har jag. Ja. Vadå då? Du har inte slängt huvudet, va? Jo, det har jag. Ävlar, ser du. Nej. Oj. Nej, du ska ha ju kokafon på, va? Jaha. Ja. Oh. Har du någon buljongtärning då? Ja, jo, det har jag. Gör så här då. Du finhackar en schalottenlök, va? Ja. Så låter du den svettas lite i pannan, lite smör. Jaha. Mm. Så reder du av idealmjöl och sen buljongtärning. Okej. Okay. Och sen grädde. Mm. Men vad bra. Har du några chablis hemma? Chablis, ja. Ja. Hur mycket? Kör en deciliter ungefär. Vi får inte koka, va? Okej. Okay. Mm. Visst. Då ser vi med fisken, eller? Visst. Och så hela filéerna. Mm. Ja, men vad bra. Du, tack för att du ringde. Ja, visst. Gud, vad gullig det är. Nej, ingen orsak. Tack. Ja, jättegulligt. Ja. Tack. Välkommen igen nu. Mm. Ja. Hej, hej. Märker inte du något samband med dem som vi har sagt, liksom? Flemina, ju! För trappan! Vilken trappa, Han kommer nog när som helst nu, tror jag. Vad bra. Här är en. Hej Martin, vad bra. Det här är Lars-Erik som har vunnit en dejt med dig i Okej. Visst. Ha det så kul då. Ja. Hej, hej. Nu kör vi. Jag tänkte att du ville se min studio kanske. Jävlar, vad fick du för tiden här stan? Titta på 1000 Bromma, men det går ju fan inte. Bron, det orkar inte med trafiken. Det är köer varje morgon in. Det går, håller ju för fan inte. Ja. Ah, sen tittar vi på 1000 Lidingö. Men det är fan så mycket dyrare där. Fast bron är bättre. Ja. Bron är bättre, det är nästan aldrig några köer. Ja, men vi fick ju riva hela källan. Hade jag vetat det så hade jag aldrig köpt kåken. Och då säger jag till alla, köp aldrig en kåk med källare. Om du ska veta att jag fick ett jävla bra pris på dörrarna. För jag känner ju han som har brorsan som har bräggat ute på Ekerö. Och han sa till honom att du måste ge honom ett jävla bra pris på de där dörrarna. Det är ner här. Men du ska inte tro att det är gratis att bygga ut alltså. 10 000 per kvadrat får man räkna med. Här är då mixerbordet och här spelar vi in Set the World on Fire bland annat. Men du vet att jag sa ju precis vad jag tycker alltså. Att är han så jävla stor, då ska man inte amma längre. Frugan och säger att det där begriper jag inte på. Men det måste bli, fan med fan vad han är fel när de ritar med krita på väggarna hela dagarna. Eller hur? Visst. Kan jag skriva Lars-Erik? Ja, visst gör det. Och inte hjälper när man säger åt dem heller. De bara tittar på en med sina tomma ögon som det borde en annan som det borde fel på. Och du, har du något kaffe? Det är för fan äckligt när ungen ligger där som en stor jävla julegris och diar.
Välkomna ska ni vara till Teknik i kvadrat. Idag ska vi kika in i nyckelhål och vad finner vi där? Bland möblemang och fördragna gardiner finner vi samhällets svarta får, oranister. I folkmun även kallade runkare. Då vi inte har några som helst illusioner om att stoppa företeelsen tar vi istället fram den i rampljuset och ställer oss frågan. Hur gör man? Vilka tekniker finns att tillgå? För att hålla detta inslag kort, vilket tv-chefen bett oss göra, tar vi endast upp de två mest erkända stilarna. Den vanliga stilen och skruven. Lycka till! Da, kanske da. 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 Alla. Åh, vad jobbigt. Åh, jag är inte klar av det här. Åh, Sandor, det han klar av det här. Sandor! Ja? Jag kan inte komma upp här, för där får bara papporna här. Ja, ja. Kom väl. Samma sak med papper. Jag har aldrig tokat på papper. Vad är det nu här för något? Ja, du ser här. Det är pappret. Papper. Jag kan förstå att du ropar på mig. Vad kan jag ha det? Nu ska vi se. Nu ska vi jobba här. Nu ska vi jobba. Kanske ha papper. Ha! Sådär! Nej, det är inte bra, Sandor. Det är inte bra, Sandor, för det har legat så konstigt där med pennan. Ja, där kanske. Papper där, eller ha. Ja, jag prövade det där. Det är inte bra. Kanske ha det här. Eller ha kanske ha det. Ja, det. Där. Åh, nej. Nej, det är inget bra där. Vi ska titta på den här. Det här är ju lite av det nya. Ja. Det här är en fyrknäpp då som har kommit till här. Lite smalare om man säger så. Va? Ja, det är tufft. Men... Kanske lite ungdomligt, jag vet inte. Ja, men det tycker jag låter trevligt. Men har du den möjligen i någon ljusare? Ja, vi har väl egentligen bara den här mörka då. Ja. Jag funderar, vad tror du om en bläser och en ton görsebyxa? Bläsen kommer ju mycket tillbaka nu. Ja. Den är ju... Så ser jag på tillbakamarsch. Det kommer ju mycket bläser nu. Den här dubbelknäppta klassiska. Vi har en ton... Det roliga med den här sketchen var att det stod en skylt med att vi straffknullar alla snattare med grovt salt. Vad skulle du vilja se mer av på tv? Ja, det onaturliga. Det kunde ju vara intressant att få det vinklat från olika synpunkter. Det tycker jag. Kväll. Och välkomna till Onaturligt. I kvällens program ska vi få bevittna en märklig händelse. Vi ska få återuppleva ett fenomen som, så många andra, i kullkastar våra vedertagna normer och förklaringsmodeller. En händelse som skenar iväg från det naturliga. Vi ska glänta på dörren till andra sidan. Låt oss höra Eva, vittnet. Eva är 21 år och var den här kvällen på väg att möta en väninna i färjeterminalen i Värtahamnen. Hon är glad och går med pigga steg. Det var en kväll i slutet av september, den 22. Det kom jag bestämt ihåg för min syster hade en jättestor fest kvällen innan. Och jag kom direkt från universitetet. Jag läser där 3 kvällar i veckan på en kvällskurs franska. Och jag kom väl upp i tunnelbanan drygt över 9. Vi vet att klockan var 21.14. En man i spärrvakten observerade henne precis vid ett skiftesbyte. Spärrvakten har berättat att han minns henne klart, pigg och glad. Jag gick ner Värtavägen, ganska långsam takt. Jag skulle möta min väninna och ja, jag var tidig då, jag ville inte stå och vänta. Sen så korsade jag Tegelhusvägen. Ja, och jag gick och strosade och tittade mig lite extra omkring.
Eva kommer ned mot och går upp på den långa rampen som leder mot Finlandsbåtarna. Då runt en krök står en man så här. Nej, men det såg helt onaturligt ut och han stod så där konstlat. Och tidigare har man ju bara hört historier om sånt där. Men nu när man har sett det själv då tror man ju på det liksom. Och sen så resten av promenaden, då var allt helt naturligt. Inget konstigt. Onaturligt. Onaturligt, eller hur? Vi ses igen nästa vecka. Sköt om er till dess. Men vilket rakt hår du har. Ja. Ja. Har du köpt en ny bil? Med jul.